Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var en bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om hon nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen gick vi igenom hur Craig, hjärnan bakom mordet på Olof Palme, njöt av hur han lurat svenska personer, både på pengar och viktig och avslöjande information. Hur han var så stolt över att hans egna ord lästes upp i Sveriges riksdag och hur han lyckades infiltrera sig så långt in i svensk politik. Vi fick även tydliga och konkreta exempel på hur det gick till när de stal svenska pengar och skyllde på andra personer. Vi fick även en tydlig genomgång kring vad som hände med Craig efter mordet på Olof Palme. Trots tidiga och konkreta tips till Palmeskenutredningen om att Craig troligen var inblandad, visade det sig att han var ännu mer synlig och aktiv inom den sydafrikanska politiken. Att han sedan fick en tjänst som rådgivare åt presidenten i Sydafrika kan bara ses som en ordentlig belöning för tidigare insatser. Med den svenska mörkläggningen av Craigs inblandning i mordet på Olof Palme så blir det tydligt, i alla fall för mig, att Craig aldrig skulle bli föremål för något utpekande från svenska politiker och myndigheter. Det döljer sig nämligen mycket bakomliggande motiv i att vägra att kännas vid Craigs tidigare bravader, vilket är just den typen av bortförklaringar och svepande ursäkter man söker efter när man verkligen vill ljuslägga Palmemordet. Vi ska se om inte detta avsnittet tydliggör detta ännu mer. I detta avsnittet kommer vi nämligen fortsätta att granska konkreta uppgifter för att Craig även var i Stockholm vid tiden för mordet. Vi kommer att återkomma till det framöver, men för er som inte är insatta i detaljerna så kommer alltså Palmeskenutredningen att åka ner till Sydafrika och låtsas förhöra Craig om hans inblandning i mordet. Då kommer alltså Palmeskenutredningen bara pinsamt och genomskinligt acceptera att Craig påstår att han inte varit i Sverige sedan slutet av 70-talet. Ha verkligen med er den tanken in i dagens material. Vi börjar nämligen med en artikel i Expressen 4 oktober 1996 i samband med att Kockbomben briserade 1996. Det handlar om hur många som har identifierat Craig i Stockholm vid tiden för mordet. Vi läser. Rubriken lyder: De såg honom i Stockholm. Underrubriken: 6 personer vet att Williamson var i Sverige när Palme mördades. En chefsåklagare, 2 poliser. En vaktmästare i riksdagen och en kvinna från Linköping. Expressen kan idag avslöja att ytterligare en person, en affärsman, såg superspionen Craig Williamson i Stockholm den dag Olof Palme mördades. Själv blånekar han till att han var i Sverige. Craig Williamson är spindeln i det nät som kallas Sydafrikaspåret.
Om agenter från Sydafrika planerade och utförde mordet på Sveriges statsminister, då var Williamson hjärnan, det är alla med insikt i sydafrikanska förhållanden överens om. Men var han verkligen i landet den 28 februari 1986? En som är säker på det är chefsåklagare Jan Danielsson. I en intervju för TV4 Nyheterna för exakt en vecka sedan sa han att han befann sig i Sverige kan jag bekräfta. Det vet vi att han gjorde. Men han var inte på Sveavägen, om det är det du menar, avslöjade han för TV-reportern. Kategoriskt uttalande. Ett kategoriskt och kristallklart uttalande. Och sensationellt. Därför att Williamson själv påstår att han var i Sverige senast 1978 eller 1979. Båda kan inte ha rätt, Jan Danielsson säger. Det vet vi att han gjorde. Vilka är vi? Palmeutredarna? Säkerhetspolisen? Expressen sökte under hela gårdagen Danielsson för att få svar på dessa frågor. Åklagaren ville inte träffa oss. Han vill överhuvudtaget inte utveckla det tvärsäkra påstående som han kom med TV:s Nyheterna. Sågs i Gamla stan. Chefsåklagaren är inte ensam om att hävda att Craig Williamson var i Sverige när Olof Palme mördades. Igår tog en man kontakt med Expressen och berättade att han kan svära på att han såg Williamson i Gamla stan bara några timmar före mordet. Jag iakttog 2 man som spanade mot Palmes bostad under hela morddagen. Den ena av dem var den utpekade storspionen, hävdar han. Hur kan du vara så säker på det? Så fort jag fick syn på hans bild i tidningarna tänkte jag, detta är den man som jag såg på Västerlånggatan. Kände du igen hans ansikte? Ja, hans ögon, hans klara blick. Pannan med det höga hårfästet. Något mera? Kroppshyddan. Mannen jag observerade på morddagen var enormt stor. Han hade en jättelik bröstkorg, precis som man kan se att Williamson har på fotografierna. Vittnet, som vill vara anonymt, berättade för 2 år sedan om sina iakttagelser för en tecknare. Tecknaren gjorde en ritning av de båda okända männen baserade på de uppgifter som mannen lämnat. I söndags avslöjade Expressen att 2 svenska poliser träffade Craig Williamson i ett gästhus i Stockholm hos den svenska avdelningen av den internationella polisföreningen, IPA. Williamson var överste i den sydafrikanska polisen innan han övergick till den militära underrättelsetjänsten. Tvärsäkra. Polismännen är tvärsäkra på att de mötte superspionen i IPA-lokalen på Kammakargatan, som ligger cirka 200 meter från mordplatsen på Sveavägen. IPA upphörde med verksamheten i lokalerna på Kammakargatan några år senare. Trots intensiva efterforskningar har man inte hittat några liggare eller andra handlingar som avslöjar vilka som bodde i huset 1986. Morgonen efter mordet på Olof Palme flög en kvinna från Linköping, från Stockholm till Göteborg. Intill mig satt Craig Williamson. Jag är helt säker. Det kan inte ha varit någon annan, hävdar hon. Han satt med ytterkläderna på sig, hela vägen. Sa inte ett ord. Mannen stirrade rakt fram under hela flygturen och yttrade enligt kvinnan inte ett ord. När vi kom fram rusade han ut först av alla. Henry Nyberg arbetade 1986 i riksdagen. Under mordveckan upptäckte han 3 män utanför makarna Palmes bostad i Gamla stan. Männen uppehöll sig på Västerlånggatan från tidig morgon till sena eftermiddagen under hela veckan. Efter mordet försvann de, minns Henry. Han hajade till när han fick se bilden av Craig Williamson i Expressen för en vecka sedan. Herregud. Han var ju en av de män som jag såg utanför Palmes lägenhet. Den sydafrikanske storspionen förnekar bestämt att han var i Sverige vid tillfället för mordet. Vem ska man lita på? Jan Danielsson eller Craig Williamson? Vad säger då Craig själv om detta i den artikel? Vittnena måste ha misstagit sig. Jag har inte varit i Sverige sedan 1978 eller -79.
Den sydafrikanske superspionen Craig Williamson säger till Expressen att han var i Sydafrika då Olof Palme mördades. De måste ha sett spöken. Jag slutade som agent den 31 december 1985. Det var 2 månader innan Palme mördades, säger Craig Williamson när Expressen träffar honom i Luanda i Angola. De som sett mig i Sverige måste ha sett spöken, de ljuger. Detta verkar vara en komplott avsedd att sätta fast mig för något jag inte gjort. Svår att glömma. Superspionen har ett utseende som är svårt att glömma. Han är 175 cm lång och väger nästan 130 kilo. Han har runt ansikte, där svetten pärlar nedför pannan i värmen. Han har samma väldiga helskägg nu som då han var Sydafrikas mästerspion. Att jag skulle ha bott i någon polislägenhet eller setts i en husvagn vid Stockholm mitt i kalla vintern 1986 är bara fantasier. Craig Williamson gör affärer i Angola. Det är hans nya liv. Diamanter, import av kött till Sydafrika, export från Sydafrika av grönsaker. Samlar bevis. Han ska nu samla uppgifter om att han verkligen var i Sydafrika då Palme mördades. Jag ska bevisa att jag var i Johannesburg då. Det räcker inte med att jag visar mitt pass. Då säger bara era polisutredare att jag haft flera pass. Jag håller på att samla andra uppgifter som styrker min berättelse, kontokortsutdrag som visar vad jag handlat, bankuttag och kontrakt jag skrivit på vid den tiden. Craig Williamson var apartheidregimens skickligaste agent. Han har erkänt morden på kommunistledaren Joe Slovos hustru Ruth First och 2 andra ANC-aktivister. Han utförde också sprängningen av ANCs högkvarter i London 1982. Jag var en soldat i statens tjänst. Jag utförde de uppdrag jag fick, säger han. Men Palmemordet? Nej, jag är oskyldig. Det här är alltså väldigt intressant. Det finns många belägg för att Craig verkligen var i Stockholm vid tiden för mordet. Genom berättelserna får vi tydligt information om att Craig verkligen är en person som man inte kan ta miste på. Vid tiden för mordet på Olof Palme var det inte lika vanligt med stora vita människor med Craigs volym. Hans höga hårfäste är också anmärkningsvärt. Sådana här detaljer är otroligt viktiga när det gäller att värdera trovärdigheten i utsagor, att man hittar viktiga och unika förankringsdetaljer i ett signalement. Men, för att helt slå sönder Craigs egna utsagor om att han inte var i Sverige sedan 70-talet, har vi såklart även Maddie Grays uppgifter om att hon träffade honom på konferensen vid Folkriksdagen, veckan innan mordet. För att citera Maddie Grays beskrivning av mötet med Craig och hur säker hon var på vem det var, och hur hon i andra sammanhang har träffat Craig, refererar vi till en webbsida som redovisas som länk i beskrivningen till videon. Uppgifter som vi tidigare redan redogjort för, men som verkligen behöver uppfräschas. Maddie berättar. Jag hade sett en vän i en annan del av salen vid Folkriksdagen som jag ville träffa. Medan det ännu applåderades i salen innan en paus gick jag snabbt ut och till den utgång där min vän skulle komma ut. Inne i salen hade Olof Palme inför ANC-ledaren Oliver Tambo och flera av världens ledande motståndare till rasistregimen i Sydafrika just dundrat. Om omvärlden bestämmer sig för, om människorna runt om i världen bestämmer sig för att apartheid ska avskaffas, så kommer systemet att försvinna. Maddie Gray säger, jag tänkte, där skrev Palme under sin dödsdom. Ut ur dörren där Maddie Gray väntade på sin vän kom plötsligt Craig Williamson som en av de allra första. Han såg besvärad ut när han såg mig, säger Maddie Gray. Men han sa bara ett snabbt hello. Sedan såg jag bara hans ryggtavla när han fort försvann. Hur säker är du på att det var Craig Williamson du såg? 99,99%. Det vill säga helt säker, säger Maddie Gray. Varför har du inte berättat det här för polisen? De hade inte trott mig och hade ändå säkert inte gjort någonting. Men du är ju en svuren fiende till regimen i Sydafrika. Du uppskattade hur Sverige agerade och vad Olof Palme gjorde.
Och så mördades Olof Palme och du trodde att Sydafrika låg bakom mordet. Varför rapporterade du inte vad du hade sett? Att jag var en vit sydafrikansk kvinna, känd i anti-apartheidkretsar i Sverige, kunde ha gjort mitt vittnesmål mindre trovärdigt. Det finns andra än Maddie Gray som har hävdat att den sydafrikanske toppagenten Craig Williamson befunnit sig i Stockholm vid tiden för mordet på Olof Palme. Jan Danielsson, åklagare och förundersökningsledare i mordutredningen, sa i TV4 dagen efter att Eugene Donko 1996 pekat ut Craig Williamson som anstiftare till mordet på Olof Palme, att han befann sig i Sverige kan jag bekräfta. Det vet vi att han gjorde. Senare backade Danielsson och sa att det bara var vad han hade hört. När Jan Danielsson i Sydafrika tillsammans med hans Ölvebro förhörde Craig Williamson påstod denne att han inte varit i Sverige sedan 70-talet. Maddie Gray är en av dem i Sverige som bäst borde känna igen Craig Williamson. Hon hade träffat honom flera gånger. Medan Williamson ännu inte avslöjats som agent, vilket skedde vid årsskiftet 1979 till 1980, lovprisades han av många som en vit sydafrikan som flytt sitt land för att bekämpa den förhatliga rasistregimen. Som vicedirektör i IUF, International University Exchange Fund, i Genève följde på Craig Williamsons lott att emellanåt bland annat besöka Stockholm och träffa representanter för Utrikesdepartementet, Sida och företrädare. Men tidigt förekom tvivel över vilken sida Williamson i verkligheten arbetade för. Maddie Gray berättar att hon träffade Craig Williamson första gången 1977 då UD och Sida bjudit in honom till Sverige tillsammans med Carl Edwards, senare också avslöjad som spion, och Nicholas Haysom, nu sydafrikansk toppdiplomat, en helt garanterad motståndare till apartheid. Honom hade de båda agenterna lyckats lura med sig för att tjäna som deras garant för att de var genuina regimmotståndare. Maddie Gray, inbjudarna på UD och Sida som nåtts av tvivel kring vem Craig och Carl egentligen agerade för ringde mig och bad mig att träffa dem för att försöka värdera om de var att lita på. Jag träffade de tre och åt middag. Efteråt kunde jag varken bekräfta eller dementera misstankarna mot Craig. Craig Williamson hade sedan länge inriktat sig på att finna ut så mycket som möjligt om vad just Sverige företog sig emot den regim han tjänade. Under slutet av 1970-talet infiltrerade han den till stor del svenskfinansierade och svenskstyrda organisationen IUF som främst bjöd rasistregimerna i södra Afrika motstånd. IUF hade svensken Lars-Gunnar Eriksson, som chef. Denne stod nära flera svenska toppar. Agenten Williamson kunde både inifrån IUF och vid flera resor till Sverige spionera på Sveriges apartheidmotstånd, opinionsmässigt, politiskt och på Sveriges enorma ekonomiska stöd till befrielserörelserna i södra Afrika och vart exakt det gick. Maddie Gray träffade också Craig Williamson då han några gånger besökte ANC-kontoret på Bondegatan för att möta Sobisana, Biso Mnikikana, ANCs chefsrepresentant i Sverige. Hon mötte även Craig Williamson på egen hand flera gånger. De åt middag tillsammans vid minst 3 tillfällen. Hon skjutsade honom också vid ett par tillfällen i bil, hon vill minnas till flygbussarna eller Arlanda. Vid ett tillfälle medan Maddie Gray arbetade på ANC-kontoret på Bondegatan frågade Williamson henne hur mycket hon tjänade på att jobba där. Lönen var mycket blygsam. Kanske kan jag erbjuda dig något bättre när jag kommer nästa gång, sa den då ännu inte avslöjade spionen. Maddie Gray, jag hade tidigt känt att jag inte helt kunde lita på Craig, inte tillräckligt starkt för att försöka avslöja honom, men tillräckligt för att inte ge honom förtroenden. Jag träffade honom bara därför att flera ledare i både England och Sverige trots varningar hade godkänt honom. Av en slump stötte Maddie Gray ihop med Craig Williamson på Marriottorget en fredagseftermiddag i mitten av mars 1978. Det var en otur för Craig att jag råkade möta honom där, säger Maddie Gray. Det var i en stadsdel där han inte hade några officiella uppgifter. Det var också ett oannonserat besök som hans kontakter på UD och Sida inte kände till. Craig pekade mot Aston Hotel, nu Rival, och sa att han bodde där.
Samma kväll satt Maddie Gray på restaurangen Lilla Paris då en indier sökte hennes sällskap och erbjöd sig att bjuda på vin. Han ställde många personliga frågor om min sydafrikanska bakgrund, om böcker jag läst, vad jag engagerat mig i och liknande. Jag sa att jag inte trodde att han kom från Indien utan att han var från Sydafrika då jag kände igen hans dialekt. Han försökte övertyga mig att han kom från Goa i Indien där han sa att man hade en sådan dialekt. Strax därpå beställde jag en taxi och skakade som ett asplöv på väg från restaurangen. Jag var övertygad om att jag hade blivit uppsökt av den sydafrikanske spion som jag bara några veckor innan hade varnats för av en besökande ANC-medlem från London. Under samma helg som jag träffat Craig på Marriottorget skedde ett inbrott på ANC-kontoret som då låg på Bondegatan 1D, alldeles vid Götgatan, inte många 100 meter från Aston, säger Maddie Gray. Vi upptäckte det på måndagen. Ingenting stals men förövaren hade intresserat sig för papper. Maddie Gray har ytterligare ett minne. Hon träffade Williamson under den första hälften av 1979. Jag tror att det var efter att ANC-kontoret hade flyttat från Bondegatan till Gamla Brogatan och den flytten skedde i början av januari 1979, säger hon. Craig bodde på hotell Birger Jarl lägligt mitt emellan Sida som då låg på Birger Jarlsgatan, högkvarteret på Sveavägen. Vi skulle äta middag och mötas på Birger Jarl. Han var inte klar när jag kom dit så han bad mig komma upp till rummet. Han stod och grävde i sin resväska och tog upp en fin och dyr whisky och sa, du skulle bara veta vem som ska få den här. Under middagen på en restaurang i närheten av hotellet viftade Craig med armen och sa att whiskyn skulle någon få som hade anknytning till de allra närmaste kvarteren. Craig Williamson kände väl till att Maddie Gray visste att han hade betydelsefulla kontakter på Sida. Så vem var det då på Sida, eller på högkvarteret som ju också låg nära, som var så märkvärdig att Craig försökte reta Maddie Grays nyfikenhet. Maddie Gray, vid den här tiden allt mer misstänksam mot Williamson, berättar att hon vid ett tillfälle under den middagen sa till Williamson: innan du tänker komma med något förslag till mig så vill jag att du ska veta att jag aldrig vill göra någonting för regimen. Craig Williamson viftade då snabbt bort vad hon just sagt. Nej. Inte nu. Det var den sista gången Maddie Gray träffade Craig Williamson. Förutom alltså återigen helt snabbt den 21 februari 1986. Förstår ni att det finns absolut ingen möjlighet att Craig senast varit i Stockholm i slutet av 70-talet? Det är därför som vi även kommer att läsa Palmeskenutredningens förhör med Craig Williamson för att plocka ut de pinsamma uppgifterna som Palmeskenutredningen bidrar med i sitt tillrättalagda förhör. Ett förhör som i grunden är alldeles för maskerat. Märk väl hur Craig slingrar sig när det handlar om när han skulle varit i Sverige. Märk väl att det är maskerat vilka personer han träffade i Stockholm. Vi vet ju att det var högt uppsatta socialdemokrater. Varför skulle detta vara viktigt att maskera när uppgifterna ändå är kända? Sedan kommer till och med frågor om poliser på IPA. Här sväljer alltså bara Palmeskenutredarna att Craig säger nej. Att de till och med nästan ber om ursäkt, att de måste fråga. Have to ask. Vad är det för pinsamma skenutredare som inte ställer granskande och normala rimliga utredande frågor till Craig? Det är väldigt avslöjande att hela förhöret är på denna nivå. Det är först när man verkligen sätter sig in i verkliga förhör och jämför som man förstår hur pinsamt överslättande frågorna är. Jämför gärna i samma fall när det gäller vittnet Jeppsson, när han i princip kände sig anklagad för mordet genom hur förhörsledaren ställde honom mot väggen. Något han mådde väldigt dåligt över under mycket lång tid. Ska verkligen inte den verkliga hjärnan bakom mordet få tuffare kritiska frågor? Lustigt blir det även att Ölvebro låtsas som man inte vet vad Need to Know Chain handlar om. Ni vet det som Boris Ersson hade med i sin del i Kalla fakta. Det borde mycket rimligen ha funnits med i materialet som Boris har lämnat till utredarna med de intervjuer han gjorde i Sydafrika.
Ännu en gång blir det pinsamt i hur Danielsson och Ölvebro agerar, om man tänker på vilket material de har tillgång till, vilken information som Boris redan lämnade i sin rapport 1994 och det mycket svala intresset som Ölvebro visade för Boris uppgifter. Jag hoppas verkligen att ni förstår att det redan 1994 genomskinligt kommer fram att Sydafrika aldrig skulle att åka dit för mordet, trots att det var Craig och regimen som låg bakom mordet. Förstår ni att alla belägg för att Craig var i Stockholm vid tiden för mordet, tillsammans med Palmeskenutredningens pinsamma tillrättalagda förhör av Craig? Att de till och med ber om ursäkt för att ens fråga, utan att ens ställa verkliga och vettiga frågor, genomskinligt avslöjar att de aldrig var intresserade av att försöka få fram sanningen. Det handlar bara om att lägga locket på, precis som skedde inför presskonferensen 2020, som vi såg i Stocklassas serie. De var bara tvingade att bege sig ner till Sydafrika, i samband med att Dacox bomb släpptes där nere. Vill verkligen inte ge denna grymma person någon som helst beröm för allt vedervärdigt han orsakat i sitt liv. Men det går inte att komma ifrån att det han gjorde, när han bara i förbifarten nämnde vad som hände Olof Palme, avslöjar otroligt mycket om vad som verkligen ligger bakom mordet. Den enda saken måste vi tacka Dacox för. Kom ihåg, han sa det bara i farten, när han ändå erkände en massa andra fruktansvärda saker han och andra regimföreträdare var delaktiga i. Han fick också 212 års fängelse för sina brott, vilket verkligen vittnar om att han inte alls hade något att förlora på att nämna det. För er som verkligen vill fördjupa er i vem Craig Williamson är, vad som hände med honom efter mordet på Olof Palme, hur han agerar i speciellt viktiga situationer, så rekommenderar jag verkligen att ni lyssnar själva, sätter er in i detaljerna, omständigheter och bakgrunden till mycket som hände i Sydafrika i samband med apartheidregimen föll, och sanningen i någon form skulle komma fram. Det finns ett fantastiskt avslöjande förhör som Craig genomför i Sydafrika under sannings- och försoningskommissionen, som verkligen beskriver hur Craig vägrar erkänna sitt bedrägeri mot IWF, så till den grad att åklagaren nästan behöver idiotförklara honom för att de ska kunna komma vidare.